Lektion 1. Naturutforskning. Det finns en som heter Greenvale National Park. Den ligger inte så långt härifrån. Det låter som ett underbart ställe att besöka. Vilka aktiviteter finns det där? Parken erbjuder vandringsleder och natursköna picknickplatser. Perfekta för en dagsutflykt. Så härligt. Jag tycker om att utforska naturen och spendera tid utomhus. Då skulle du älska det. Utsikten är hisnande, särskilt vid solnedgången. Det låter magiskt. Jag kan bara föreställa mig hur vackert det måste vara. Det är det verkligen. Dessutom finns det olika djurarter att observera. Det gör äventyret ännu bättre. Jag skulle gärna vilja ta bilder av landskapet. Du bör definitivt ta med din kamera. Landskapen är ganska fotogeniska. Lektion 2. Stränder och charmig arkitektur. Har du någonsin besökt en strand som gjort dig helt mållös? Ja, det har jag. Det är något magiskt med ljudet av vågor som slår mot stranden. Jag håller helt med. Sättet som solljuset dansar på vattnet är helt enkelt fascinerande. Det är som om havet är en duk målad med skimrande färger. Och hur är det med arkitekturen nära stranden? Några av dessa byggnader är ganska charmiga. Absolut. Blandningen av modern design och traditionella inslag skapar en unik atmosfär. Jag tycker det är fascinerande. Det är som om varje byggnad har en historia att berätta. Ja, och de livfulla färgerna återspeglar ofta områdets livliga anda. Jag skulle gärna vilja utforska en plats där stranden möter fantastisk arkitektur. Lektion 3. En bästa vän att dela livet med. Det är så himla uppfriskande att ha en bästa vän som man kan dela allt med. Jag håller helt med. Att ha någon att anförtro sig åt gör livet så mycket rikare. Det är skönt att veta att man kan diskutera sina tankar utan att bli dömd. Precis. En sann vän lyssnar och ger stöd i både goda och svåra tider. Jag kan inte föreställa mig att navigera livets upp- och nedgångar utan en sådan följeslagare. Det gör verkligen en betydande skillnad, eller hur? Ja, och att dela stunder, både stora och små, skapar bestående minnen. De minnena blir själva grunden för våra liv, sammanflätade med skratt och glädje. Jag värdesätter de delade upplevelserna innerligt. Lektion 4. Stödets kraft. Har du någonsin märkt hur lite stöd kan förändra ens dag? Det kan verkligen förvandla en dyster situation till en mer uthärdlig upplevelse. Jag tycker att även enkel uppmuntran kan göra underverk för vår själ. Absolut. Det är viktigt att omge sig med positiva faktorer. Jag har sakta men säkert hittat sätt att hantera livets utmaningar. Det är ett berömvärt tillvägagångssätt. Att söka stöd är ett tecken på styrka, inte svaghet. Jag uppskattar det perspektivet. Det hjälper mig att känna mig mindre isolerad i mina problem. Kom ihåg att vi alla möter svårigheter och att dela dem kan lätta bördan. Tack för den påminnelsen.
Det är lugnande att veta att jag inte är ensam. Lektion 5. Osannolika möten. Tänk dig en lärare från en östlig skola som möter en cowboy från en västerländsk skola. Det låter som början på en spännande historia, eller hur? Inledningsvis kan de ha svårt att förstå varandras perspektiv. Ja, kulturella skillnader kan leda till missförstånd, åtminstone till en början. Jag tror dock att sådana möten kan främja utveckling och lärande. Absolut. De skulle så småningom upptäcka en gemensam grund, kanske genom gemensamma intressen. Jag kan redan föreställa mig de humoristiska utbytena och pinsamma stunderna de skulle uppleva. Det kan bli ett härligt äventyr fyllt med skratt och insikter. Vilket fascinerande sätt att utforska mångfaldens skönhet. Lektion 6. Pieta av Michelangelo. En av Michelangelos mest berömda skulpturer är Pieta. Det är verkligen ett mästerverk som fångar djupa känslor och konstnärlighet. Sättet han skulpterade Maria som håller Jesus är både rörande och kraftfullt. Ja, detaljerna i deras uttryck förmedlar en djup känsla av sorg och kärlek. Det är anmärkningsvärt hur en enda skulptur kan framkalla så starka känslor. Michelangelo hade verkligen en gåva för att väcka sten till liv. Jag undrar ofta vad som inspirerade honom att skapa ett så gripande verk. Hans förståelse för mänskliga känslor är tydlig i varje kurva och kontur. Den lämnar onekligen ett bestående intryck på alla som ser den. Lektion 7. Lärande genom onlinehandledningar. Har du någonsin provat att titta på handledningar online? Ja, de är ganska fördelaktiga för att lära sig nya färdigheter i ens egen takt. Jag tycker att de kan vara otroligt informativa och täcka en mängd olika ämnen. Absolut. Ibland deltar jag till och med i workshops i mitt samhälle för att öka min förståelse. Det låter som ett bra sätt att få kontakt med andra som delar liknande intressen. Det är också ett utmärkt tillfälle att öva på det jag har lärt mig. Jag uppskattar den interaktiva karaktären hos sådana workshops. Det gör lärandet roligare. Jag håller med. Att dela erfarenheter med andra berikar inlärningsprocessen. Vilket fantastiskt sätt att främja en gemenskap av ivriga elever. Lektion 8. Rabatter och lojalitetsprogram. Har du märkt hur många butiker som erbjuder rabatter nu för tiden? Det verkar onekligen vara ett strategiskt sätt att locka fler kunder. Jag tycker lojalitetsprogram är särskilt intressanta. De belönar frekventa kunder. Absolut. Det är en win-win situation för både företaget och kunden. Jag använder ofta de programmen för att spara pengar. Det är alltid tillfredsställande att få rabatt efter att ha varit en lojal kund. Dessutom uppmuntrar oss att utforska nya produkter som erbjuds i butiken. Ja, att upptäcka nya saker kan vara ganska spännande, särskilt med rabatt. Jag tror att det är viktigt att hålla sig informerad om sådana affärer. Lektion 9. Väderavund. Det är en så vacker dag ute. Jag önskar att du också fick uppleva den.
Jag avundas dig. Det regnar här, vilket verkligen dämpar mitt humör. Jag kan bara föreställa mig hur ljudet av regn måste tynga dig. Det får mig verkligen att längta efter soliga dagar fyllda med värme. Kanske du skulle kunna planera in ett besök för att njuta vädret här snart. Det låter härligt. Jag skulle gärna vilja komma bort från tristessen ett tag. Lite solsken kan göra underverk för humöret, eller hur? Absolut. Jag föreställer mig redan att koppla av i solen. Låt oss hoppas att vädret blir bättre för dig snart. Lektion 10. Utforska hobbyer. Jag har funderat på att skaffa mig en ny hobby. Det låter intressant. Vad har du i åtanke? Jag funderar på fotografering. Det verkar vara en givande sysselsättning. Jag stöder helhjärtat den idén. Att fånga ögonblick kan vara ganska givande. Jag tror att det låter en se världen från olika perspektiv. Precis. Det är ett underbart sätt att uttrycka kreativitet. Har du några andra hobbyer som du tycker är roliga? Ja, jag älskar också att måla. Det är ett utmärkt sätt att koppla av. De där aktiviteterna låter som en perfekt blandning av kreativitet och nöje. Lektion 11. Att förstå försäkring. Det är bra att känna till de olika aspekterna av att använda ett Mastercard. Att förstå termerna kan verkligen rädda en från oväntade överraskningar. Finns det några ytterligare försäkringar jag bör tänka på när jag använder mitt kort? Ja, många kort erbjuder reseförsäkring, vilket kan vara ganska fördelaktigt. Det är användbar information. Jag hade inte tänkt på den aspekten. Det är alltid klokt att läsa det finstilta för att säkerställa att man har tillräckligt med försäkringsskydd. Jag uppskattar dina insikter. De hjälper mig att fatta välgrundade beslut. Jag hjälper gärna till. Kunskap är avgörande när det gäller ekonomiska frågor. Tack för den värdefulla informationen. Den uppskattas mycket. Lektion 12. Grön godhet. Har du någonsin lagt märke till hur alla gurkor är gröna? De är verkligen ganska livfulla och symboliserar fräschör, eller hur? Absolut. Det får en att tänka på hur exceptionellt bra grönsaker är för en. Precis. De är fulla av vitaminer och mineraler, vilket gör dem till en viktig del av en hälsosam kost. Har du någon favoritgrön grönsak då? Jag skulle säga att spenat är min favorit. Den är mångsidig och kan användas i många rätter. Och jag älskar också spenat. Har du någonsin provat det i en smoothie? Jag har, och överraskande nog smakar det ljuvligt när det blandas med frukt. Det låter spännande. Kanske jag borde prova. Lektion 13. Stadsäventyr. Att utforska olika städer längs vägen är en så spännande upplevelse, eller hur? Jag håller helt med. Varje stad har sin egen unika charm och överraskningar som väntar på att upptäckas. Precis.
Jag tycker att det ofta är höjdpunkten på mina resor att snubbla över dolda pärlor. Absolut. Det är något spännande med att vandra genom okända gator. Och maten. Jag tror att varje stad har sina egna kulinariska specialiteter som man måste prova. Det är verkligen ett äventyr att prova lokala rätter och smaker. På tal om mat, har du någonsin besökt en stad känd för sin gatumat? Ja, jag besökte en gång en stad där gatuförsäljarna erbjöd en mängd läckra snacks. Det låter härligt. Jag kan bara föreställa mig hur frestande det måste ha varit att prova allt. Lektion 14. Bokningar spelar roll. Har du någonsin märkt hur populär den nya restaurangen har blivit? Det har jag absolut. Det är absolut nödvändigt att boka bord där, särskilt under rusningstid. Ja, verkligen. Sist jag gick utan en fick jag vänta i över en timme. Det låter ganska frustrerande. Jag kan tänka mig att det blir otroligt mycket folk, särskilt på helgerna. Ja, jag lärde mig min läxa den hårda vägen. Nu ringer jag alltid i förväg. Det är klokt. Det är mycket bättre att ha ett garanterat bord än att bli stående utanför. Precis. Jag förstår inte varför vissa människor riskerar det. Kanske tror de att de kommer att ha tur, men tur är inte en strategi när det gäller att äta ute. Helt sant. Jag tror att jag ska börja dela det här rådet med mina vänner. Lektion 15. Jesse Chisholms resa. Har du någonsin hört talas om Jesse Chisholm? Hans resor var ganska anmärkningsvärda. Ja, det har jag. Han mötte många utmaningar genom att ta sig igenom indianstammarna i Badlands. Det är fascinerande hur han lyckades navigera i de förrädiska terrängerna, eller hur? Absolut. Jag kan bara föreställa mig vilka faror han mötte på en sådan resa. Eller hur? Han måste ha varit otroligt påhittig för att överleva de där mötena. Jag undrar hur han kommunicerade med stammarna han mötte längs vägen. Det är en intressant poäng. Jag antar att han var tvungen att förlita sig på gester och gemensamma erfarenheter. Det är verkligen imponerande hur handel förde samman olika kulturer under den eran. Det är det verkligen. Hans arv som pälshandlare är fortfarande betydelsefullt än idag. Lektion 16. Pizzapreferenser. Vilka är dina favoritpålägg på pizza? Jag brukar välja mozzarellaost, pepperoni och lite skivade grönsaker. Det låter gott. Jag föredrar själv en klassisk margherita-pizza. Enkelheten med färsk basilika och tomater är verkligen tilltalande. Ja, och det är ett bra alternativ om man vill hålla det lätt. Det kan jag uppskatta. Men jag tycker att lite krydda ger karaktär åt en pizza. Det är en bra poäng. Kanske borde vi prova en stark pepperoni nästa gång. Nu talar du mitt språk. En liten spark kan lyfta hela upplevelsen. Jag ser fram emot vårt pizzaäventyr.
Det kommer att bli en härlig kulinarisk upptäcktsresa. Lektion 17. Jordens unika måne. Har du någonsin tänkt på hur unik jorden är bland planeterna? Det har jag, särskilt med tanke på att den har en så stor måne i jämförelse med sin storlek. Precis. Det är ganska ovanligt, och det påverkar många aspekter av livet här. Gillar du tidvattnet? Det påverkas avsevärt av månens gravitationskraft. Precis. Det är fascinerande hur något så långt borta kan ha en sådan inverkan. Jag tycker det är anmärkningsvärt att många kulturer har myter kring månen. Ja, månen har inspirerat otaliga berättelser och legender genom historien. Jag undrar hur våra liv skulle förändras om vi inte hade någon måne alls. Det är en spännande tanke. Kanske skulle våra nätter vara mycket mörkare och mindre magiska. Lektion 18. Utgångspunkter. När man påbörjar ett projekt, vad tycker du att man ska börja? Det är en grundläggande fråga. Jag ifrågasätter ofta var vi kan placera vår utgångspunkt. Jag tror att det är avgörande att identifiera kärnproblemet innan man går vidare. Absolut. Utan tydlighet kan man lätt gå vilse i processen. Det är viktigt att lägga en solid grund för alla strävanden. Ja, och det hjälper ofta att visualisera slutmålet också. Det är en bra strategi. Den kan ge motivation under hela resan. Jag håller med. Att sätta tydliga mål kan vägleda en genom utmaningar. Kanske borde vi fundera över några potentiella utgångspunkter för vårt nästa projekt. Lektion 19. Samarbetsverktyg. I teknologins tidsålder, hur hanterar man sina projekt? Jag använder oftast samarbetsverktyg för att hålla allt organiserat. Det är ett klokt val. Jag använder även projektledningsprogram för att effektivisera uppgifter. Det gör kommunikationen mycket enklare, eller hur? Ja, verkligen. Att kunna dela uppdateringar i realtid är otroligt fördelaktigt. Jag kan inte tänka mig att gå tillbaka till de gamla sätten att hantera projekt. Inte jag heller. Den effektivitet som uppnåtts är anmärkningsvärd. Har du ett favoritverktyg som du tycker är särskilt användbart? Det gör jag. Jag tycker att det möjliggör bättre uppföljning av framsteg och deadlines. Lektion 20. Familjeband. Låt mig berätta om min familjestruktur. Mina morföräldrar har 2 söner. Det är intressant. Så, en av dem är din pappa, eller hur? Ja, och den andra är min farbror Bill. Är farbror Bill gift? Det är han verkligen. Han är gift med min faster Susanne. Det låter härligt. Familjesammankomster måste vara riktigt trevliga. Det är det. Det är alltid skratt och historieberättande runt middagsbordet. Jag kan tänka mig det. Det är underbart att ha en sammansvetsad familj. Absolut. Familjeband skapar en känsla av tillhörighet som är oersättlig.
Lektion 21. Oväntade platser. Har du någonsin besökt en plats som överraskat dig? Enligt min mening ger resor definitivt utrymme för oväntade upptäckter. Jag håller helt med. Ibland hittar man de bästa upplevelserna utanför allfarvägarna. Ja, de där gömda pärlorna berättar ofta de mest fascinerande historierna. Jag minns att jag besökte en liten by som inte ens fanns på kartan. Det låter äventyrligt. Vad hittade du där? Jag upptäckte en lokal festival som var livlig och full av liv. Så underbart. Det måste ha varit en uppfriskande omväxling från turistmålen. Det var det verkligen. Det är de där slumpmässiga ögonblicken som gör resan mödan värd. Lektion 22. Ballongdilemman. Har du någonsin känt dig överväldigad av ansvar? Ja, jag känner som om de tynger ner mitt livsballong. Det där är en riktig metafor. Jag förstår vilken press det kan skapa. Jag har ofta röster inom mig som antyder att om jag stannar ombord på denna dyrbara last kommer jag att möta svårigheter. Det är en djup tanke. Det är avgörande att veta när man ska släppa taget om bördor. Ja, visst. Ibland måste lite vikt släppas för att flyta fritt igen. Det handlar ju bara om att hitta balans, eller hur? Ja, och att inse vad som verkligen är viktigt i våra liv. Vi bör påminna oss själva om att det är helt okej att be om hjälp när det behövs. Lektion 23. Dekorationsidor. Är du taggad på den kommande strandfesten? Åh, det låter kul. Vi kan dekorera med snäckor och palmer, eller hur? Ja, det skulle skapa en härlig tropisk atmosfär. Jag kan redan föreställa mig hur dekorationerna kommer att ge evenemanget en livfull touch. Absolut. Det kommer att transportera alla till ett soligt paradis. Jag tror att rätt inredning kan skapa den perfekta stämningen. Jag håller med. Det handlar om att skapa en välkomnande miljö för alla. Kanske borde vi också fundera på några strandtemalekar. Det är en fantastisk idé. Det kommer att göra festen ännu mer minnesvärd. Lektion 24. Äventyr i närheten. Jag har hört talas om ett trevligt litet café. Det låter perfekt. Är det i närheten? Jag skulle gärna vilja prova det. Ja, det är bara några kvarter härifrån. Så underbart. Jag tycker om att upptäcka nya ställen att äta på. Jag med. Det är något spännande med att utforska lokala pärlor. Tror du att de har uteservering? Jag tror att de gör det, vilket skulle vara perfekt för att njuta av frisk luft. Det låter härligt. Jag föredrar att äta utomhus när det är möjligt. Jag delar din uppfattning. Det är något speciellt med att äta utomhus. Lektion 25. Näringsrika alternativ. Jag har nyligen ändrat mina matvanor.
Jaså? Vad har du gjort annorlunda? Jag ersätter ohälsosamma snacks med näringsrika alternativ som frukt eller nötter. Det är ett fantastiskt tillvägagångssätt. Har du märkt några förändringar? Ja, jag känner mig piggare under dagen. Det är fantastiskt att höra. Det är fantastiskt hur mat kan påverka våra energinivåer. Jag har också börjat njuta av smoothies gjorda på färska ingredienser. Smoothies är utsökta. De kan vara både näringsrika och uppfriskande. Precis. Jag tycker att de är ett perfekt mellanmål mellan måltiderna. Lektion 26. Butiksträff. Perfekt. Vi möts vid butikscentren. Toppen. Är det något specifikt du vill att jag ska ta med dig? Kanske du kan köpa lite snacks till vår utflykt. Absolut. Vilka sorters snacks föredrar du? Jag gillar variation, men hälsosamma alternativ vore idealiskt. Låter gott. Jag ska leta efter några fruktkakor och nötter. Det vore perfekt. Jag uppskattar din hjälp med detta. Inga problem alls. Det är alltid roligare att förbereda tillsammans. Jag håller helt med. Jag ser fram emot vårt äventyr. Lektion 27. Gymfaciliteter. Jag är ivrig att börja min träningsresa på det nya gymmet. Det låter perfekt. Finns det några handdukar på gymmet? Ja, de erbjuder handdukar, vilket är ganska bekvämt. Det är underbart. Det gör det mycket enklare att gå till gymmet. Ja, verkligen. Jag uppskattar att jag inte behöver ta med min egen varje gång. Precis. Det är en sak mindre att oroa sig för när man tränar. Och har du kollat deras utrustning än? Det har jag. De har en mängd olika maskiner och vikter tillgängliga. Det är fantastiskt. Jag ser fram emot att prova dem alla. Lektion 28. Prilberoende. Har du märkt hur beroende vi har blivit av prylar? Jag vet, eller hur? Det har blivit en så integrerad del av vår vardag. Absolut. Jag undrar ibland hur vi klarade oss innan smartphones fanns. Det är otroligt. Nu har vi allt nära till hands. Ja, verkligen. Från kommunikation till underhållning. Prylar gör allt. Ibland oroar jag mig dock för att tappa den personliga kontakten. Det är en berättigad oro. Det är viktigt att hitta en balans. Ja, kanske borde vi schemalägga prilfria dagar då och då. Det låter som en jättebra idé. Det kan hjälpa oss att återknyta kontakten. Lektion 29. Jordbruksmöjligheter. Har du någonsin funderat på potentialen för jordbruk? Ja, man kan tjäna pengar genom att odla grödor och sälja dem i Europa. Men för att lyckas skulle de behöva ett billigt och pålitligt sätt att transportera varor.
Det är sant. Logistik spelar en viktig roll för lönsamheten. Precis. Utan en gedigen plan kanske ansträngningen inte är värd det. Det kan säkert vara utmanande, men belöningarna kan bli betydande. Jag undrar vilka typer av grödor som skulle vara mest lönsamma. Kanske ekologiska produkter. Det verkar finnas en växande marknad för det. Det är en utmärkt poäng. Det skulle vara intressant att utforska vidare. Lektion 30. Säkerhetsåtgärder. Jag läste nyligen några säkerhetstips för resor. Vad nämnde det? De nämner också att man inte ska ta emot varor från främlingar. Det är ett viktigt råd. Faror från främlingar bör alltid tas på allvar. Absolut. Det är bättre att vara på den försiktiga sidan. Jag håller med. Lita på din magkänsla när det gäller säkerhet. Ja, och det är klokt att alltid vara medveten om sin omgivning. Precis. Att vara försiktig kan förhindra många potentiella problem. Låt oss alltid ha de tipsen i åtanke när vi reser tillsammans. Lektion 31. Upptäck bekvämlighet. Jag hittade nyligen en riktigt bekväm plats för vårt nästa möte. Det är fantastiskt. Hur hittade du den här platsen? En vän rekommenderade det, och jag blev positivt överraskad av dess tillgänglighet. Jag uppskattar en plats som är lätt att nå. Det sparar så mycket tid. Precis. Det gör att vi kan fokusera på våra diskussioner snarare än att resa. Vilka funktioner erbjuder den här platsen som du tycker tilltalande? Det finns gott om parkeringsplatser och en bekväm atmosfär för produktiva samtal. Det är verkligen viktiga delar för ett lyckat möte. Jag tror att vi kommer att tycka att det är ett utmärkt val för våra behov. Lektion 32. Kulinariska äventyr. Jag har funderat på vilka indiska rätter jag borde prova. Har ni några förslag? Du får inte missa naanbröd med curry. Det är helt enkelt utsökt. Det låter gott. Hur är det med biryanin? Är det värt att prova? Absolut. Biryani är en smakrik rätt som många älskar. Jag kan knappt vänta med att njuta av dessa rätter. De låter som ett sant kulinariskt äventyr. Du kommer inte bli besviken. Kryddorna och aromerna är fängslande. Jag är ivrig att utforska mer om indisk mat och dess mångfald. Varje rätt har sin egen unika historia. Det är fascinerande att lära sig om dem. Låt oss planera en fest snart. Jag vill uppleva allt. Lektion 33. Att förstå avtal. Vi bör diskutera villkoren innan vi går vidare med avtalet. Absolut. Låt oss börja med att beskriva de viktigaste punkterna som behöver förtydligas. Det är viktigt att se till att vi båda är överens om förväntningarna. Jag håller helt med. Tydlig kommunikation är avgörande för en smidig process.
Ska vi turas om att sammanfatta varje term för att undvika missförstånd? Det låter som ett praktiskt tillvägagångssätt. Det kommer att hjälpa oss att hålla oss organiserade. Jag uppskattar din vilja att samarbeta kring detta. Det gör saker och ting enklare. Tillsammans kan vi navigera genom detaljerna med lätthet och självförtroende. Låt oss se till att varje aspekt är noggrant förstådd innan vi slutför det. Lektion 34. Taxiarrangemang. Jag skulle vilja ordna en taxi till flygplatsen för min kommande resa. Självklart, sir. När vill ni att taxin ska anlända? Jag tror att en tidig morgonupphämtning skulle vara perfekt för mitt flyg. Det låter rimligt. Jag ska se till att allt schemaläggs därefter. Tack för att du är så tillmötesgående. Det gör processen mycket smidigare. Det var ett nöje. Finns det något annat du skulle vilja ha hjälp med? Kanske en påminnelse om att kontrollera mina resehandlingar innan jag åker. Jag kommer att ställa in en påminnelse åt dig. Det är viktigt att ha allt i ordning. Jag uppskattar din hjälp. Det lindrar en del av min resestress. Lektion 35. Konstnärliga processer. Jag tycker det är fascinerande hur skildringar av scener och händelser har utvecklats över tid. Ja, verkligen. Processen att tillverka tryck, som litografi, blev populär i norr. Litografi är en ganska intressant teknik. Den möjliggör invecklade mönster. Absolut. Det revolutionerade hur konst reproducerades och distribuerades. Jag beundrar hur konstnärer använder den här metoden för att nå en bredare publik. Det är fascinerande hur konst kan sammanföra människor från olika kulturer. Jag skulle gärna vilja lära mig mer om litografins historia och inverkan. Det skulle vara en fantastisk utforskning. Konsten berättar så starka historier. Låt oss fördjupa oss i detta ämne tillsammans. Det kommer säkerligen att vara lärorikt.